När jag var liten så skrev jag väldigt mycket noveller och historier hemma. Och jag ville väldigt gärna en dag bli en riktig författare. Jag hade fått jobb på Svenska Dagbladet som ekonomijournalist. Och det här var ju ett väldigt bra jobb som jag jättegärna ville ha. Och under den här tiden så hade jag gjort en granskning av HQ Bank. Jag kände när jag granskade att det fanns så mycket mer att skriva om och mer att berätta. Och att det skulle göra sig väldigt bra i bokform. Jag kände verkligen att jag ville skriva den här boken och hoppade av från den här fasta tjänsten på Svenska Dagbladet för att skriva en bok. Jag granskade den här banken eller bankkraschen under ungefär ett halvårs tid. Och sen skulle boken komma och jag var orolig för mottagandet. Det skulle kunna floppa och om det blir fel, om det har fel så blir det också, kan ju faktiskt karriären vara förstörd. Så runt de här dagarna när jag visste att den var på väg att komma så ringa till en bokhandlare och jag undrar om ni har den här boken Bankkarvan eller vad den heter. Ja, du menar Den stora bankkarvan av Carolina Neurath? Nej, den har vi inte inne. Den kom in här igår och tog slut på en gång. Men det finns en lång kölista här om du vill ställa dig i kö. Så jag är väldigt glad att jag vågade göra det här valet. Så det är verkligen ett tips. Att våga göra sitt val. Gör ditt val.